Hej allihopa, välkommen till den video. Jävligt klar, jag på Simo. Fett bra. Klockan är just nu 04.33. Jag vet inte om ni såg det, men klockan är 04.33. Jag är på väg till Arlanda med Tio här. Fett trött. Fett trött. Okej, okay, är vi inte på väg till Arlanda egentligen om jag tänker efter? Men vi ska hämta upp lite folk på vägen till Arlanda. Okej, okay, grejen är så här. I natt någon gång, jag vet inte vad fan var klockan, kan typ halv ett i natt. Då satt jag bara och tänkte liksom, jag bara, jag har höstlov nu. Det har varit grått, tråkigt, regnigt och kallt och blåst hela lovet. Alltså det har varit för jävligt. Alltså det är inget kul lov egentligen. Så jag började kolla på sista minuten resor, alltså utomlands i något varmt land. Inte liksom Visby som jag dagen dog senast till över dagen. Alltså så här en vecka, något varmt ställe. Så jag började kolla lite, jag hittade lite random så här ställen, det såg nice ut. Och jag hittade ett ställe som var jävligt nice. En ö som tillhör Spanien, jag vet inte vad den heter nu. Men det blir nog skitbra. En jävla miskoö alltså. En jävla miskoö, en miskoö, jag vet inte. Jag heter, jag har ingen aning typ alltså. Så jag ringde Daniel, min polare, som jag drog till Visby med. Och bara, Danne, det går ett flyg om typ så här. Vad var det? Det var kanske typ så här 10-11 timmar typ, någonting, från att jag bokade den. Jag bara, ska vi dra? Vill du dra? Kan du dra? En vecka. Och han tänkte efter först lite och bara, ja, okej då, jag kan, vi drar. Så jag bokade den och det var inget problem med det. Det var skitnice. Sen började jag packa och jag trodde Daniel började packa också, vilket han typ gjorde. Sen gick det typ såhär 2 timmar, klockan var typ 2 på natten. Daniel ringer mig och säger att han har letat efter sitt pass nu i över 2 timmar. Och han hittade inte sitt pass. Så nu är vi på väg för att hämta Daniel. Och han har inget pass med sig. Vårt flyg lyfter om någon timme. Nej, det är ett jävla projekt alltså. Jag finner inga ord från den där Daniel alltså. Jag finner inga ord från den där Daniel heller alltså. Det jag vet inte. Det är ett jävla projekt man alltså. Oh. Daniel har suttit i telefonkö till polisen hela natten för att han ska typ så anmäla att sitt pass är typ stulet eller var nu. Han hittar inte det någonstans så han vet att det ska vara hemma. Han har vänt upp och ner på hela huset, hans morsa hjälpt honom att leta allting. Nu blir det fett mycket snack i början av videon, förlåt, men det är för att ni ska förstå vad som har hänt. För den här natten, jag sov i 30 minuter. Det har varit en lite speciell natt om man säger så. Ska vi helt ärlig, jag vet inte ens om jag kommer behöva åka utomlands själv en vecka nu eller om dagen kommer kunna följa med, för han har inget pass. Och det vi ska göra är att vi ska dra till polisen bredvid Arlanda där. De har ett tillfälligt pass, de öppnar 06 och 07 måste vi vara incheckade och klara senast. Så vi får se om vi hinner, vi får se hur allt det går. Jag har ingen aning, det kommer bli sjukt kul ändå. Ja, för er kommer det här vara roligt att kolla på, men för oss och mig, jag är fett rädd. Jag är rädd att jag ska behöva åka utomlands en hel vecka ensam. Jag vet inte vad jag gör. Skitsamma. Vi ses när vi hämtar Daniel. All right, nu är vi ute för Arlanda. Daniel har fixat sitt rosa provisoriska pass. Vi löste det. Alltså det här är så sjukt. Så. Vi kommer hinna med. Alltså jag tror inte ni fattar hur... alltså Daniel, wow. Jag, vet du hur rädd jag var alltså hela natten? Att jag bara, jag kommer behöva flyga. Jag med. Var utomlands själv en hel vecka. Jag vet inte om du har noterat, men jag har suttit i växeln med polisen i över 4 timmar för att få spärra mitt gamla pass för att kunna få det här. Hela natten, ni fattar inte hur mycket vi har. Jag sov i 30 minuter, Daniel har inte sovit ett skit. Nej. Nu ska vi flyga till, jag vet inte vad ön är, det kommer fram här. Spanien. En spansk ö någonstans i bredvid Afrika typ. Ja, jag vet inte. Du har inte ens visat mig hotellet ser ut. Nej, jag vet inte ens hur hotellet ser ut knappt. Jag vet inte vart vi ska bo typ, ingenting. Det är ungefär 6 timmar flygresa dit. Vi ska då checka in så att vi verkligen hinner med. Fan vad nice det ska bli. Det kommer bli sjuka vloggar härifrån. Nu drar vi Daniel, nu har vi jävligt fett alltså. Jävligt dunder, dunder. Boys, Ernst. Ernst. Ja. Fucking broder. Ha det bra. Konungen, först var det tåget till Sunburst, sen är nu. Hej då igen. Tio bakom kameran, alltid Tio, min broder. King Kong. Jag ska ta med mig kameran då. Ja, du tar med dig kameran, så hej då. Ska jag checka in? Jag kan checka in om du vill, men jag har haft lite dåliga vanor med att checka in förut. Ja, vi checkar in. Men vi checkar in båda då. Det här är... Daniel. Ja. Här är mitt. Snyggt. Det är ditt. Första väskan. Har du lärt dig om jag gör den här? Ja, börja med din. Visa alla på YouTube nu, hur gör man det? Man tar den här, och så ska man ta här. Och sen så tar du här. Så. Avgången av värld till Lanzarote. Sista startuppningen i NVR 1F4. Ja. Det var Lanzarote, hörde du? Det var Lanzarote, det är dit vi ska. Okej, det är ganska onödigt det som Daniel är på med nu. Så vi syns när vi har typ såhär checkat in och grejer för... Dobbel. Oh my god, alltså okej. Okay. Att du kunde det Daniel. Ja men softa, jag... Schysst att det är min väska du pajar också. Ta dina pengar, det är måndag. Nej, det är fan fredag. Nej, man, Friday. Friday. I write your bitch on the wrong way, wrong way. Throw that money on the wrong way. What? Kör båda.
Man med lite cheddar. Ja. Smaka på det. Vill du ha en dullar? Dullar. Fan vad nice. Oh, fan vad så här fräsch du fick minne så här. De först måste man ta en tugga. Mm. Det var gott det var. Oj! Vad gott. Fan. Nu blir det mycket lättare, tycker ni? Mm. Exakt. Mm. Det var länge sedan. Yo! Ja, yeah, right. Okej, okay, vi incheckade det här. Det kanske... jag hicka. Ni kanske redan vet det. Vi checkade på Max precis nu. Och vårt flyg går om typ så här. Vad blir det? Typ 40 min, kanske? Så kolla. Det kan gå så länge som vi har glide. Vi är så fucking coola. 45 min, exakt. 45 min. Så... Nej, jag tror fan vi kan gå på planet om typ så här en kvart typ. Jag vet inte om ska... Vi ska ha pissat upp och grejer så. Mm. Sen blir det flyga i en korv i luften. Till en ö någonstans. Jag vet inte vart. Så det blir King Kong. Vi syns nu på planet. All right allihopa, nu är det dags att bara rulla in, alltså på flygplanet, in i korven liksom. Och lite synd om er som är hemma i Sverige. Ni kanske gillar det regniga, gråa, tråkiga, mörka här som man ser inte nu. Men tänk att vi åker till sol och värme. Tänk om det säger vindar, du vet, regnar och spörregnar och skiter. Som när vi körde Paragase Sail i Tenerife ja, den dagen. Nej, då flyger jag hem, Hej, välkomna. Tack så mycket. Fram nu efter 2500 timmar. Nej, det tog inte riktigt, det tog 6 timmar. Vi är äntligen framme, jag är lite lockförare nu. Så jag vet inte om jag pratar för högt. Nej. Är inte det? Det är så här bra typ, okej, nice. Så vi landade någonstans här nu på någon, det är till typ Kanarieöarna. Ska vi helt ärligt så, jag vet fan inte riktigt vart det är. Jag kollade på kartan nu, det är långt som fan alltså härifrån. Från Sverige alltså. Men vi har nu tvättade dojer. Tack mamma för dojerna. Om ni vill se en tutorial på hur man får så här vita dojer. För de var skitsmutsiga innan igår kväll. Kolla min Instagram, Sampe vet på Instagram. Vi har lagt upp lite stories på Instagram. Och de borde vara kvar när den här videon är ute. Så in där och kolla, lämna en follow också. Nu ska vi gå och dra till våran transferbuss. Sen ska vi dra till hotellet. Jag vet inte hur hotellet ser ut eller någonting. Eller alltså jag har sett en omslagsbild. Jag bara bokade skiten, jag kollade ingenting. Så det blir en surprise, så vi ses på hotellet. Let's go. God morgon, god middag, god kväll allihopa. Och här har vi vårt hotell. Nice. Vi checkar in på hotellet nu, kollar du där. Skitnära stranden, det är galet nice. Det är fett varmt, alltså det är galet varmt. Riktigt sjukt nice. Här går vi då in tror jag. Let's go, ses på rummet. Vi är på hotellet, det här är vårt rum. Det ser faktiskt rätt nice ut. Backa nu så, fel håll. Så ja. Om man kommer hit så får man en utsikt på lite träd. Det är inte jättemycket så, men vi har rätt mycket space. Vi kan göra saker, vi kan spela fotboll, basket, vad vet jag. Fortnite IRL sa du. Ey, what the fuck? Vi har en lampa. En kisse. Ey, fan vilken söt hund. Häng med! Chilla, lite förkrakat. Jätteliten tv, där kan vi inte spela. Jävlar, här kan du ringa om det händer någonting. Ja, mikro. Lite mat. Badrummet. Jag har jävligt mycket om Tenerife, de som vet. Nej, det gör det fan inte. Men det är bara att ta det. Man ser inte ett skit här inne just nu. Nu ser ni lite. Kan du tända lampan? Aj, så behöver vi... Den är tänd. Tjena. Ja, det funkar. Vi ska inte vara här så ofta. Vi ska ju bara sova här. Så här kommer du och jag. Missa lite. Ja. Men så här. Jag kan inte styra min roaming. Alltså, för jag som inte förstår det. Kom i spegeln. Här, jag styr kameran med en sån här. Nej, man ser fan inte alltså. Han, filma på mig. Alltså, IRL. Okej, okay, jag styr med en robot. Ja, det är en robot. En DJI Ronin S. Exakt. Här är vårt rum. Det är... Kommer du ut här? Alltså, vi kan ju ringa Ernst, Theo, be dem komma liksom och sova här. Ja. Ja, men vi kingar lite så ses vi om en stund då. Ja. Du dammar av tischen direkt alltså. Tjo. Snyggt. Alright allihopa, nu har vi checkat in på hotellet. Vi har varit lite på rummet, bara typ en kvart typ. Daniel, du har flyttat in redan. Ja. Nu ser jag här, 2 euro för en bass. En large beer. Snyggt Daniel, du kan bra det säga. Du lär dig, du lär dig. Jag lär dig, det är okay. Första gången. Ja, det är okay. Vi tänkte faktiskt hitta något käk, käka lite lunch. Vi har bara käkat typ en burgare på max. Det är det enda jag käkar idag. Och en halv proteinbar. Det håller inte. Jag har druckit en halv shake. Ja, exakt. Så vi går på jakt efter något käk.
Jag är jävligt sugen på en burgare igen om jag ska vara här. Men det behöver inte vara burgare. Det blåser som fan just nu, jag vet inte varför. Ja. Men jag skulle helt alltså, om burgarna inte är nice här är det inte värt att damma. Nej, men vi får ju testa för att veta om det är nice. Ja, men tänk om det är riktigt sketet och bara inte värt. Men hur ska vi veta det innan, Daniel? Vi kollar på bilderna. Hey. Vem tänker du på nu sen här? Tio. All right, vi syns när vi käkar något. Ja. Eller vi syns när vi är på en restaurang helt enkelt. Så, hur lång tid tog du på maten? 10 min. Exakt 10 min. Det är helt okej faktiskt. Där ser maten ut. Tog en burgare med lite grejer. Daniel tog en kyckling. Kycklingburgare. Det är så här crispy chicken BK, de som vet om det. Så vi ska käka nu och sen så ser vi vad vi gör sen. Men Daniel ville säga en till grej så nu kommer Daniel tillbaka så här. Det är ju som en grej i Spanien att de gör burgarna med ägg. Men nu tog vi bort det. Jag tycker nästa början vi provar borde vara typ med ägg. Vi borde typ testa det, men jag är rädd för att äggen ska vara typ dåliga. Fast jag såg en grabb komma med en kartong ägg här. Och bara typ som att det är... Som att det var typ, jag vet inte, bakom hörnet typ. Exakt, massa, exakt. Så här sjuka hönor. Så här sjuka bara... Vi måste dra. Klockan är, alltså på riktigt, klockan är 7:45. Samuel, vi måste dra nu, alltså vi måste byta om. Vi ska vinna pengar. Mm. Jalla, du kan inte ligga här. Inte 5 minuter eller någonting. Tom, eller? Mm, den är här. All right, allihopa. Nu har det gått några timmar. Vad har vi gjort efter vi käkade hamburgare? Alltså vi har mest degat. Matkoman kom ju någon halvtimme. Okej, matkoman fick inte av det. Det är lite överdrivet, helt ärligt. Nej, okej, det var solen. Det var solen. Nej, okej, det var lite allt möjligt. Det var resan och allting. Jag och Daniel dygnade. Jag sov typ 20-30 minuter i natt. Du sov ingenting. Nej. Vi sov alltså max en timme på planet. Jag i alla fall. Du kanske sov 2 timmar. Jag sov ingenting. Skojar du med mig? Du låg ju så här. Jag försökte sova, men du sov ju ingenting. Nej. Vad, jag trodde du sov. Du var helt nyvaken när du vaknade. Nej, alltså jag lyssnade på musik och grejer. All right, så det är typ det vi gjorde efter vi käkade. Vi drog till rummet. Jag somnade en liten kortis. Daniel, du vet inte vad du gjorde. Vi drog till supermarket här, köpte lite vatten och typ godis. Men det var ingenting så här vlogga egentligen. Alltså, det hände inte någonting. Det gick snabbt. Det var inte content. Det var inte content, exakt. Nu är klockan typ 10 på kvällen och det är, jag vet inte, vi tänkte typ dra ut, bara utforska staden lite. Men vi tänkte typ avrunda vloggen här då. Och ja, tack för oss. Och det kommer komma förmodligen videos, antingen varje dag eller varannan dag. Jag vet inte när nästa vlogg kommer. Oh. Lämna like om ni vill ha videos varje dag så ska vi försöka göra det. För nu är det fredag när vi spelar in det här. Den här videon kommer komma upp nu på lördag när ni ser det här. Och jag bara säga stort tack till Abbe som redigerar vloggarna när vi är här utomlands. Jag kommer länka hans kanal down below. Han lägger upp Fortnite, lite vlogs och grejer. Han är sjukt grym på det han gör, han streamar också. Så in och följ han, jag kommer länka hans kanal down below. Jävligt schysst Abbe, tack som fan. Så vi tänker typ tacka för oss här. Så syns vi förmodligen imorgon eller övermorgon. En grej jag såg, om du vill ta med det här eller inte. Men jag satt och kollade på din video och då märkte jag så här hur många views du får, men hur lite, alltså jämfört med hur många som subbar. Alla youtubers säger sådär nu. Grejen är såhär, subscribe på kanalen om ni vill. Om ni diggar det jag gör på YouTube, lägg en prenumerant. Jag tvingar ingen att göra det, men jag blir sjukt glad, jag uppskattar det som fan, så... Ni gör det igen som alla andra. Ja, men jag säger inte okay, så. Okay, jag säger, okay, jag säger inte som... Okej, okay, avsluta vid. Följ gärna på Instagram, jag kommer länka Instagram också down below. Jag lägger upp mycket Instagram stories därifrån under resan här, så ni kan följa ännu mer liksom daily vad som händer. Nu har det blivit fett långt outro här, men ha det bra, sov gott, eller god morgon, eller vad fan det är för tid ni kollar på videon. Hej då, wow! Gilla min kommentar om ni... kolla på videon utan strumpor.